Liseberg. Yeah. Min mage. Jag kittlas i hela magen. Det är som så här, första gången man träffar grabbar. Jag säger hela tiden, det är så knappt. Alltså, time out. Stopp. Räcker. Tänk så här att det är ett driftstopp där det går så här, där du gungar så här. Så här liksom. Mamma! Vilken attraktion som kommer gå sönder efter den här jättelangrejen skulle kunna gissa på isen, för den är ganska gammal. Det är slut? Alltså den är ju det. Sorry, did we destroy your recording? No worries.